Hur tänkte ni när ni gjorde de här förändringarna? Nej, men då tyckte de att det passar liksom både deras målgrupp och deras grafiska profil. Så, då är det dags igen för nästa avsnitt av PictPro-podden. Den finns ju på YouTube, så ser du mig nu så är du antagligen på YouTube. Men hör du mig bara så lyssnar du på en podd. Supervälkommen hit och dagen till ära så har jag Tobias Fischer med. En människa som faktiskt har bara på senaste tiden blivit från bekant till en faktiskt nära vän till mig. Vi har varit på resa tillsammans och man upplever mycket tillsammans och vi fick faktiskt dela rum. Så det var dygnet runt tillsammans i dryga en vecka. Och jag är så glad att han vill vara med här. Han är en fantastisk fotograf och har sedan länge varit en inspirationskälla för min personliga del. Vi jobbar mycket med liknande saker. Vi är lite samma. Jag har porträtt och sådär som huvudinriktning men gör massa annat också. Och det som jag tycker är så fascinerande med Tobias Fischer är att han gör allting. Han inriktar sig inte på en specifik sak utan han gör allting och när han gör det så blir det fantastiskt bra. Det du inte visste om Tobias troligtvis är att han är jätteintresserad av motorcyklar, håller på att bygga egna motorcyklar, köper och bygger om och sådär. Och dessutom så är han en fantastisk musiker så det är jätteroligt att ha en sån kreativ och produktiv människa med oss här idag. Tobias, välkommen till intervjun. Verkligen kul att du vill vara med. Tack så mycket och det känns väldigt roligt och ärofyllt att vara med. Härligt, härligt. Vad är egentligen nyckeln till din fantastiska framgång om du skulle säga det själv? Ja, fantastisk framgång kan man ju alltid diskutera och sådär, alltså jag tror att en stor del är att jag är bra på att lyssna på vad andra säger och försöka förstå hur de tänker kring olika, ja, men när de beskriver bilder och sådär. Och sen att jag är förhållandevis bra på att omsätta det i mitt fotograferande så att jag liksom tolkar människors tankar och uttryck och sådär till någonting som funkar på bild. Tror du att det är en nyckelegenskap hos en fotograf att kunna vara lyhörd? För många fotografer, de har ju sin egen stil och sitt eget sätt och så får folk komma till dem och tycka att ja, men du gör den här stilen väldigt bra, vi vill ha det så. Men du gör på ett litet annat sätt. Ja, eller både och. Jag har väl en egen stil också och den försöker jag väl använda när jag gör egna projekt eller när kunden kommer till mig lite förbehållslöst med jag skulle vilja ha bilder på det här. Vad kan du göra? Då använder jag min egen kreativitet och min eget sätt att uttrycka mig. Men om kunden har väldigt specifika idéer själv, då är det viktigt att man kan ta de idéerna och förvalta dem till någonting som kunden vill ha. Och jag tror också att det finns många fotografer som är väldigt benhårda där och säger nej, det är inte min stil, du får gå till någon annan. Men jag tänker också att man lär sig mycket av att göra saker som inte är liksom inom ens bekvämlighetszon riktigt. Och det tror jag är nyttigt att liksom utmana sig själv och göra andra saker än man normalt brukar göra. Det blir man bättre på av. Ja, man blir ju bredare så, men jag vet ju att många, när man tittar på hur man ska marknadsföra sig och sådär, så är det ju många som säger att bli super, super, mega bra på en grej och så blir du bäst i världen där, eller bäst i området, eller bäst i Sverige, eller sådär. Så att man satsar på en sak. Du gör inte det. Har det en anledning till att du tycker det är tråkigt att jobba med en enda sak eller att du bara är helt enkelt nyfiken? Jag vill ju bli bäst på allt, Ja, du ser. såklart. Det är ju det som är ambitionen. Jag vill inte bli bäst på en sak, jag vill bli bäst på allt. Ja, härligt. Nej, men jag tror att
Jag tror att man blir en bättre fotograf av att fotografera många olika saker. Jag tror att man blir en bättre matfotograf av att ta porträttbilder. Jag tror att man blir en bättre porträttfotograf av att fotografera produkter. Och jag tror att allt, man lär sig förstå ljus, man lär sig förstå liksom kamerainställningarna, man lär sig förstå massor med saker av att göra massa olika saker. Det är lite som att en häcklöpare bara skulle träna häcklöpning och inte träna styrka, inte träna kondition, inte träna något annat, utan bara köra häck. Det skulle ju inte bli en jätteduktig häcklöpare, är min känsla. Och lite så tänker jag kring foto också, att det, ju mer man gör, desto bättre blir man på det man vill göra, men också massa andra saker som bonus. Jag gillar ju att pilla in lite allt möjligt och så, men jag är ju främst porträttfotograf. Och varför jag har bjudit in dig idag egentligen, för att jag tänkte att vi skulle diskutera lite olika approach, lite olika tänk och lite så när det gäller porträtt versus modefotografering. För i och med att du är en bred fotograf, du ger dig in på lite olika områden och sådär. Så, och jag vet att du gör mycket modejobb och sådär och faktiskt föreläser inom modefotografering och så också. Men är en fantastisk porträttfotograf. Du har fotograferat jättefina porträttbilder på världskändisar och sådär, och ja, även gillar att fotografera porträtt på normalt folk. Alltså, om du skulle i korta ordalag, vi kan säkert grotta ner lite grann på det, men i korta ordalag, vad är skillnaden för dig när det gäller porträtt kontra mode? Det är ju framför allt, skulle jag säga, hur man, alltså var bilderna hamnar, eller vad bilderna ska säga. Det är vad bilderna kommunicerar. Det är verkligen den stora skillnaden på porträtt och på mode. På det sättet att i en porträttbild så är personen viktig, och i en modebild är personen per definition på något sätt inte viktig, utan där är det andra saker som spelar roll. En känsla eller ett plagg eller ett varumärke eller sådär. Vilket är helt ointressant när man tar porträttbilder. Så det är de stora skillnaderna, skulle jag säga. Påverkar det din attityd, din dialog till personen som då antingen du porträtterar eller som har på sig de, ja, kläder eller grejer som man ska presentera i ett modesammanhang då, när du fotograferar? I själva fotograferingssituationen så tilltalar jag dem ganska olika. Speciellt eftersom när man plåtar mode så är det ofta modeller som är vana att ta regi, att vara framför kameran, de känner sig bekväma. De har fått massa ompyssling i form av hår och make och sådär. Så de känner sig ganska trygga framför kameran. Vilket gör att de inte behöver daltas med, om i brist på ett bättre ord. Medan en person som inte är van att bli fotograferad och som kanske känner sig obekväm och sådär, behöver ju lite mer tid på sig och känna att de är trygga framför kameran och att de i viss mån kanske trivs, eller i alla fall inte vantrivs framför kameran när man fotograferar dem. Så tilltalet är väldigt olika, skulle jag säga. Upplever du att det är det kanske är självbesvarande på vad du just sa, men upplever du att det är en mycket längre, om man säger, uppstartsträcka med en person som ska porträtteras kontra en modell som är lite van? Ja, men så är det verkligen. Det finns ju, du har säkert hört det också, det kommer in en person i ett konferensrum eller någonstans där man har riggat studio för att ta företagsporträtt till exempel, och så kommer de in och säger: det här är värre än att gå till tandläkaren. Och alla vi som har varit hos tandläkaren vet att då finns det en viss tröskel att liksom komma över för att det ska kännas okej att vara där. Och det tar ju en stund att liksom skapa stämningen. Skapa stämningen och få dem att tänka på något annat än
det här jobbiga som är på väg att hända, liksom, att bli avbildad. Jag upplever ju just det här ompysslandet som du pratar med om, som en modell får i större utsträckning generellt sett när man fotograferar modebilder och så. Hela det här klädstylingen, hår, smink och alltihopa det där. Det är ju en period av uppvärmning det också. Kan det bara vara så att avsaknaden av den delen gör att uppstartsträckan blir längre? Både ja och nej, tror jag. Jag tror att de ganska många män skulle bli ännu mer obekväma av att bli sminkade och stylade och fiffade och liksom ompysslade och sen lite sådär utspökade behöva gå och ställa sig framför en kamera. Det tror jag inte skulle funka. Medan ganska många kvinnor som kanske är vana vid att sminka sig eller ha smink och bli lite ompysslade sådär, skulle känna sig betydligt mer bekväma och ha fått den här sociala invaggningen i fotograferingen. Men jag tror det skulle vara svårt på män. Jag upplever ändå i många fall att har man... Jag har ju till exempel ett transparent puder som jag använder på många personer, privatpersoner, just eftersom det kan vara lite varmt eller det behövs pudras ner så inte högdagarna reflekterar så mycket. Oavsett om det är en tjej eller kille så upplever jag ju att jag som fotograf kommer ju närmare den personen när man gör det. Så att det kanske har lite grann, för i det skedet så har vi ju redan liksom skapat en kontakt, om man säger så då. Och för min del, så den delen av daltandet, om vi nu använder det bristfälliga ordet, är ju ändå en positiv sak, nästan oavsett. För det, visst, det kan vara lite genant för en äldre herre som inte haft smink på sig på hela sitt liv att få puder i ansiktet, även om det inte syns. Men det blir, alltså, det blir en annan dialog. Det lättar upp lite grann, upplever jag, faktiskt, jag skulle säga, i alla lägen som jag har haft det så i alla fall. Jag har en teori där. Och jag tror inte att det handlar om sminket eller om tiden. Utan jag tror att för mig handlar det om att man går innanför den här personens privata zon. Man är alltså bra mycket närmare den personen än man är någon annan främling. Och den situationen som uppstår då är ganska obehaglig. Alltså när någon kommer för nära så blir det jobbigt. När man backar ut ur den zonen sen så finns det en känsla av lättnad hos den man har varit för nära. Och då blir det liksom, vad skönt, det gick ju bra det där, nu kan jag slappna av. Så att det blir en inbillad hotsituation som blir en lättnad när man kliver ut ur. Så det har, man skulle kunna gå fram och göra vad som helst. Jag tror det handlar väldigt lite om sminket i det fallet. Även om sminket för oss också har en funktion att ta ner högdagarna. Så det är lite grann så, obehagskänslan gör det ännu mer obehagligt. Så när det går upp igen så känns det som om den nivån här ändå är högre. Ja. Det tror jag. För det är samma sak när man, jag kan göra det ibland med folk jag tycker känns obekväma framför kameran, att jag går fram och fixar någonting, fixar en krage, fixar ett hänge på ett halsband, någon hårslinga någonstans, bara för att komma in i den här privata zonen och sen kunna kliva bak. Och det har egentligen två funktioner då. Det ena är ju att gå in där, störa och gå ut så att man slappnar av. Men också att ta över ansvaret från den här personen. Att den inte är ansvarig för sin egen snygghet. Utan det är jag som är det. Mm. Och att visa att det var fel på den där kragen eller på det där halsbandet är att ta över ansvaret för snyggheten. Ja, och det visar ju en omsorg för individen också. Ja, verkligen. Mm.
Om du tittar på, nu pratar vi mycket porträtt här nu då. Om vi tittar på modelldelen i samma hänseende, då har vi ju oftast någon form av stylist eller makeupartist eller hårstylist eller en av varje som står bredvid och liksom håller koll på sina egna grejer. Är det positivt eller upplever du ibland att du även där behöver gå in och, om man säger, störa den personliga sfären lite grann för att lossa upp lite grann? Nej, det är nog sällan jag känner. Jag tror snarare att det kan vara så att jag kan bli störd av makeupartist och stylist. Att de är inne och pillar så mycket så att de stör i arbetsrytmen eller man hamnar i någon sorts flow, i någon sorts bubbla eller man får feeling. Och då sätter man igång och jobba. Och där sker någon sorts utbyte mellan fotograf och modell. Där man går in i en bubbla ihop och så jobbar man liksom. Och den bubblan tycker jag kan bli störd om det är folk som springer fram hela tiden och fixar hår eller fixar kläder eller har synpunkter och tankar liksom. Mm. Sen är det ju såklart bra att de gör sitt jobb, att de ser sånt jag inte ser. Men jag upplever ändå att det är ett större riskmoment att bli störd där. Men om du själv, känner du att du själv någon gång vill gå fram och rätta till någonting? Eller kommer du alltid hänvisa? Ja, det gör jag. Mm. Nej, utan det gör jag. Ser man något så springer man fram och fixar det. Mm. Hellre än att vi ber någon annan göra det. Ja, alltså där tror jag att jag har en svaghet. Jag dels tycker jag att det är svårt att lite köra med folk. Och sen vet jag ju också, det här är ett personlighetsdrag som jag tror att jag ska jobba med framöver. Att jag vet ju att det går snabbare och blir rätt om jag gör det själv. Mm. Så. Jag har hört inte så smickrande, men jag har hört, apropå att göra det själv då, jag har hört ett rykte, jag vet faktiskt inte om det är sant, även om vi känner varandra så, men är du utbildad hårstylist? Nej. Men du har hållit på med hår och grejer en del, eller? Ja, lite grann har jag gjort det, och det är en lång historia, men egentligen det tog lite avstamp i att jag ville lära mig både sminka och göra hår för att jag skulle kunna veta vad jag skulle kunna ställa för krav på makeupartister och hårstylister. Så att om jag inte tyckte att håret såg bra ut, då skulle jag kunna säga gör så här, för det vet jag att det går. Så för att ha lite referenser så har jag gjort en del hår och en del smink. Som kille har man ju inte sminkat sig själv speciellt mycket. Så att på något sätt var jag tvungen att lära mig hur eyeliner och grejer funkade. Hur gjorde du det? Tog du en kurs eller köpte du eyeliner och började måla på random människor? Ja, det var det senare. Eyeliner och måla. Det är så jag lär mig. Jag är ingen stor tutorial-fantast sådär, i största allmänhet. Utan jag vill göra. Då lär jag mig hur det funkar. Jag har intresserat mig för smink och så. Fast kanske inte i samma syfte som du, utan mer i redigeringssyfte. Att lära sig mycket om smink och så har ju hjälpt mig väldigt mycket under redigering, men det handlar ju mer om varför man gör si och så, inte liksom vad en eyeliner eller vad allt annat nu heter gör i sig liksom, och vad det heter och sådär, utan liksom, nu skuggar vi här, nu gör vi högdager där, nu gör vi si och så, bara för att liksom lyfta vissa egenskaper och sådär. Så att som fotograf lära sig lite om de här olika delarna som hår, smink, kanske styling och sånt också, måste ju vara väldigt positivt, speciellt ur en modefotograferingssammanhang. Mm. Och jag tror att det är uppskattat också av till exempel makeupartister. Om jag inte vet vad det är jag ser, då är det ju lätt att säga bara, jag gillar inte det här. Och så får man fråga, men vad är det du inte gillar? Men det här, liksom, det blir otydligt. Alltså det går inte att jobba då. Men att säga att jag tycker att ögonskuggan är för röd eller att läpparna är för något annat. Då har de en chans att rätta till det.
eller vad det nu är. Men man får ett annat språk. Ja. Och då blir man nog lättare att jobba med, skulle jag tro också. Mm, mm. Man har gemensamma referenser. Mm, mm. Jag har lyssnat på några föredrag med dig, och inte minst bara för knappt ett par veckor sedan. Eller ja, drygt en vecka sedan är det ju faktiskt. Så ja, det är det faktiskt. När du pratade om just mode och modellfotografering och så. Och då uttryckte du dig... Det var ju det slutet sällskap här, men du sa att modeller liksom för modefotografering, det är en av de dyraste klädhängare man kan tänka sig. Vill du utveckla det uttrycket lite grann? Alltså, tanken med det uttrycket är ju att de är icke-personer i de flesta fallen. Det finns ju då, om man skulle fotografera supermodeller, då blir de ju såklart en del i varumärket och så vidare. Men de flesta modeller vi jobbar med är ju ändå bara, inom citationstecken, modeller. Och modeller är egentligen liksom dyra klädhängare. Mm. Och som varandes icke-personer då, så har man ju en helt annan möjlighet att ljussätta dem till exempel. Man behöver inte som i porträttbilder ha catchlights i ögonen, och man behöver inte ha ett snyggt Rembrandt-ljus, och det behöver inte vara något ljus i ansiktet alls. Man får liksom en helt ny palett med möjligheter att skapa bilder som är intressanta och roliga och... spännande att titta på. Kan det vara till och med en fördel att avpersonifiera en modell med hjälp av ljus till exempel? Jo, men det kan det vara, för det gör ju också att vi är vana att dras till ögon, till exempel att titta i ögonen på människor. Om man inte ser några ögon i bilden måste man ju välja att titta på något annat. Om då ett plagg till exempel är det som är mest ambitiöst ljussatt eller det som poppar i bilden, då blir det ju det som blir huvudattraktionen och följaktligen det som blir motivet i bilden snarare än någons ansikte. Din attityd till ljussättning blir såklart annorlunda då också, men om du alltså, jag vet ju när jag ljussätter porträtt och så har jag ju ett speciellt liksom maner där jag vill liksom få fram, som du säger, till exempel den här catchlighten i ögat eller reflexen av ljuskällan i ögat till exempel eller så. Medan kläder har ju inte, generellt sett så har ju inte kläder riktigt den typen av återgivning. Så det finns ju såklart hög- och lågdagrar och sånt där, men det är texturer och material beter sig på ett helt annat sätt än vad hud och ögon och så gör. Har du några liksom go-to-knep som du ger dig på? Eller? Alltså på det sättet liknar ju mode på ett sätt mer produktfotografering än det gör porträtt. För där handlar det också om ytor, oavsett om det är liksom reflekterande ytor eller om det är matta ytor eller sådär. Så gäller det att hitta... Ge ytan någon sorts rättvisa i alla fall. Men det är ju väldigt få, skulle jag säga, modejobb där det ställs ett krav på att plagget är 100% rätt, om man säger så, i färg eller i yta eller textur eller sådär. Det är ju snarare om man tänker på mode som bilder i en webbshop. Där finns det ju en redovisningsplikt där produkten ska se ut som den ser ut när man packar upp den om man beställer plagget. Medan i ett modereportage eller i en annons till exempel, så är man mycket friare att tolka plagget och snarare skicka med en känsla av att det här är ett härligt plagg och det är massa vackra, framgångsrika människor som bär de här kläderna. Så där handlar det snarare om någon sorts livsstilsvibb snarare än en produktvibb. Och där kan man tillåta sig att vara känslosammare. Liksom. Och där är inte plagget det viktigaste.
alla gånger. Om vi nu tar upp skillnaden mellan det som skulle säga en produktbild eller en webbshopbild med modell och klädesplagg kontra det som du refererar, inte bara det. Båda är ju mode ändå. Ja, absolut. Det är klart, du pratar om någon form av redovisningsplikt och så. Men bara, du säger att det försvinner när du tar en renodlad modebild som ska uttrycka känsla. Kan man ha en röd klänning och göra om den till blå då? Kanske inte fullt så, men det är inte viktigt att det är precis den röda. Den kan få vara lite mörkare röd eller kanske till och med liksom falla ut i svart. För att ljuset faller av neråt till exempel, så att den är röd uppe vid axlarna men svart nere vid skorna. Helt okej skulle jag säga på en bild som förekommer i en annons. I en webbshop skulle det ju bli, då skulle man ju bli skogstokig, för då tror man ju att man beställer en klänning som är tonad från rött till svart. Just det. Och det får man inte, för du får en helt röd klänning och det skulle inte flyga. Nej. Extremt exempel, men och det blir också lättare i miljö om man tar bilder som inte är i en studio utan i ett rum eller utomhus, så är det lättare att få ljuset på den här klänningen som går från rött till svart att kännas naturligt och logiskt, medan det är väldigt svårt att få det att kännas smart i en studio plåtad för webbshop. Det här webbshop-fotograferandet då, det finns ju möjligheter att göra det kreativt också. Jag vet ju själv att jag har jobbat i studio med liksom rena produktbilder, men sen så har vi tagit imagebilder i princip samma ljus men blivit mer kreativa i komposition och kanske med accessoarer eller typ möbler, någon stol eller någonting sånt där också som man kompletterar med då. Fast där har jag ju liksom bibehållit känslan i bilden, bara det att liksom utsätta modellen för kanske rörelse eller sådär, så att man ser hur plagget faller. Det hamnar någonstans i något mellanläge då, mellan vad vi kallar produktbilden och den här modebilden då. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker fortfarande att det då blir den andra sortens modebild. Men däremot finns det ju en skala där i hur edgig man är eller hur mycket man tar ut svängarna. Och det här var kanske att inte ta ut svängarna så jättemycket. Medans, det finns tusen exempel på hur man skulle kunna ta ut svängarna mer. Ge dig ett. Bara plåta svartvita bilder när folk hoppar upp framför en vägg. Fantastiskt bra exempel. Ja, jättekonstigt. Ja. Och det skulle inte alls funka med de andra, alltså med webbshop-bilderna. Nej. Men det skulle bli mer edgigt och konstigt och udda. Kanske ha den då som första bild i liksom bildserien och sen själva produktbilden och sen då på webbshoppen. Ja, precis. Ja. Ja, gott. Ljussättningsmässigt. Alltså, vi pratar om posering, alltså att vi kan tillåta ljus som inte hamnar i ansiktet och sådär. Men har du några andra tankar kring ljussättningen som du liksom pushar för i ett modell eller ett fashion-sammanhang? Alltså, nej, det är inte pushar så, utan det får man ju ta. Varje jobb är ju unikt, men det man kan tillåta sig att göra, tycker jag, när man fotograferar modeller är ju att använda mycket hårdare ljus. Alltså egentligen helt sortera bort softboxar. För softboxarna för mig är ju till att ge ett mjukt ljus som liksom gör ansikten mindre rynkiga och som liksom slätar ut ljuset och gör det lite
inte menlöst, men lite snällt, lite accepterande och förlåtande. Medan när man fotograferar företrädelsevis unga människor som ännu inte har några rynkor och skavanker på det sättet, då kan man liksom i princip använda bart blixtrör, eller i alla fall ett typ silverparaply eller en beauty dish eller någonting sånt där, för att skapa riktigt hårt ljus med hårda skuggkanter och liksom mycket kontraster i. Och det är kanske svårt att göra om man ska ta företagsporträtt, tänker jag. Ja, ja, absolut. Om du när du pratar mycket kontraster, tänker du då på vinkeln av ljuset eller bara hårdheten av ljuset eller både och? Eller? Ja, eller både och kan jag säga. Jag tycker att det blir, just eftersom det inte finns någon redovisningsplikt, så kan man ju till exempel ganska enkelt använda ett splittljus där ena ansiktshalvan är belyst och den andra faller i mörker. Och i den mörka sidan har vi ingen redovisningsplikt eftersom det inte finns någonting viktigt här. Så att den kan få bli helt svart, det vill säga utan täckning. Och jag förstår att det som porträttfotograf gör lite ont att höra det. Att fast helst, det ska ju helst finnas lite täckning i. Men ja, och framförallt just den här glimten i ögat då, tänker jag. Det är ju, som porträttfotograf så är det ju A och O. Även när man fotograferar djur och så vill man ha en liten reflektion som liksom ger liv till objektet då, eller personen eller djuret som man fotograferar. Du tar ingen hänsyn alls till det när du fotograferar mode? Nej, det gör jag inte. Och det finns, jag har inte gjort det själv, men det finns stories om att redaktörer har tagit bort, alltså retuscherat bort blänk i ögonen på modeller, just för att göra dem mindre mänskliga, eller att man inte ska få känslan av att det är någon hemma, eller att man inte ska lockas att titta i ögonen i samma utsträckning. Så släcker man den där lilla catchlighten, den lilla speglingen, för att få det att kännas mer opersonligt, eller vad man ska säga. Mm. När du jobbar med mode och så, vi jobbar med yrkesmodeller och så, när du gör ett projekt, hur ofta får du själv skaffa modell kontra du serveras en modell av antingen uppdragsgivaren eller någon tredje part? Det är nog, ja, det är svårt att säga, för ofta är det att man samarbetar kring det. Ofta tar jag ut en, säg att vi behöver två modeller, en man och en kvinna. Då plockar jag ut 10 modeller som jag tycker skulle kunna funka för det här jobbet. Och sen skickar jag dem till kunden. Kunden kommer tillbaka med önskemål. Jag kollar med modellagenturen, ser vem det är som har ledig, vem som har tid, vem vi har råd med. Och sen bollar jag tillbaka kanske med 3 tillbaka till kunden igen. Och sen så det är lite ett givande och tagande. Men, och ibland kommer kunden till mig och säger, de här två skulle vi vilja ha. Eller modeller som ser ut som de här två skulle vi vilja ha. Och sen är det mitt jobb att leta upp det och bolla fram och tillbaka med både kostnader och med agenturen då, fram och tillbaka. Mm. Alltså det går ändå via dig i de flesta fallen. Ja, det skulle jag säga. Men själva urvalet jag får görs, nästan alltid vara med. Själva urvalet görs med hjälp av kundens feedback, ja, helt enkelt. Ja. Ja. Det är ett ganska stort extra jobb. Ja, det är det. Å andra sidan ligger kanske inte det stora extra jobbet på mig alla gånger, utan det bollar man ju ofta över till agenturen. Utan jag får ett önskemål från min kund. Jag bollar vidare till agenturen och säger, vad har ni för modeller som ser ut ungefär så här i den här kostnadsspannet? Liksom. Mm. Och då får de, då plockar de. Så det stora researchjobbet ligger ofta hos dem. Det är sällan jag sitter och tittar igenom agenturernas sidor, utan jag hör av mig till dem och ber dem ta fram modeller som de tycker är. De vet ju till exempel om 3, 4 eller 10 av modellerna är iväg någonstans. De är i Paris eller i New York och går någon visning, och då är det inte ens lönt att man, har man otur så plockar man ju själv de där 10 som är bortresta. Ja, så då är det ändå ogjort arbete. Så det är, för mig, jag tycker att det är smidigare att gå direkt till agenturen, fråga
vad finns och låta dem göra det jobbet. De är ändå bäst på det. Har du någon enskild agentur som du jobbar med mycket, eller har du flera agenturer, eller hur? Nej, jag har flera. Jag tycker att de är bra på lite olika saker. Och det är också stor skillnad i vad de kostar, skulle jag säga. Så att där får man nästan, om man är nyfiken på att börja liksom jobba med modellagentur, då får man nästan titta runt och ringa och prata med dem. De är för det mesta supervänliga, jättetjänstvilliga och superbra att ha att göra med. Och de är dessutom superkunniga och har koll på både modebranschen och på reklambranschen. Så även om man vill ha en, vad man kallar för people-modell, alltså en modell som kanske inte uppfyller alla de här modellkriterierna som man behöver göra för att gå visning till exempel, så har de jättebra koll och ett stort utbud av modeller. Mm. Ja, jätteintressant. Du nämner det här modellkraven och people-modeller och så. Mm. Det får mig helt osökt och fundera på. Alltså det här med att när man fotograferar, oavsett om det är porträtt eller om det är mode, men kanske för mycket inom mode, men alla vill ju bli fina på bild. Mm. Så, och hur upplever du ditt ansvar som fotograf när det gäller att både när det gäller porträtt och när det gäller mode att ta fram bilder som förfinar verkligheten, om man säger så, eller förbättrar verkligheten? Bara med ljussättning och så kan man ju få en människa att se bättre eller sämre ut beroende på hur du ljussätter, och sen får du inte tala om redigering och så. Hur stort ansvar upplever du som fotograf att du har i respektive genre? Alltså i porträttgenren upplever jag att jag har 100% ansvar. Där är ju mitt jobb att maximera modellens snygghet. Det är ju därför jag är där. Så att där arbetar jag jättemycket med ljus och med, jag menar, efter redigering och sådär också, för att få människor att när de ser den där bilden på sig själva bli så här: wow, är det här jag? Det var ju wow. Mm. Så. Medans min modeller tar ju nästan ingen hänsyn till det. Eftersom jag inte har, jag har ju framförallt inget ansvar gentemot modellen. Utan jag har ju ett ansvar gentemot uppdragsgivaren. Och så länge uppdragsgivaren, för det finns ju jobb där man faktiskt, där ambitionen är att göra modellen ful eller fånig eller sådär. Det finns ju modellreportage där man har modeller som gör grimaser, liksom gör roliga miner. Och det är ju kanske inte alltid så smickrande. Och då är det. Men du kanske... Och det blir också en annan grej i och med att de är avlönade. Mm. De får betalt för att vara med. Visst, du kanske inte har ett ansvar gentemot modeller, men om man tittar på ansvaret gentemot samhället med liksom allt vad skönhetsideal och så säger, så inom modevärlden så finns det ju även ett samhällsansvar som fotograf, eller frånsäger du dig det? Nej, det gör jag verkligen inte, och där har vi ju ett problem onekligen i modebranschen, och det där är så dels är det jättetråkigt och sen är det så svårt att skapa en förändring i hela branschen, för att det känns som att det är så djupt rotat att tjejerna behöver vara 1,80 och väga 43 kilo liksom. Och de skyller på att det har med storlekarna på kläderna att göra och sådär. Men det är en så lång kedja som är så konstig. Och det är inte så att de människorna är vackrare än människor som är lite kortare eller väger lite mer eller sådär. Så det är en konstig branschstandard som bara har blivit supermärklig. Och jag försöker att aktivt själv när jag väljer modeller
inte välja modeller som nödvändigtvis fyller de här kraven. För det är lite andra krav när man fotograferar och lite andra krav när man går visning. Så att det finns ändå lite svajmån där när man jobbar som fotograf snarare än om man skulle jobba som visningsproducent. För då skulle man vara låst och kommer inte modellerna i kläderna, så har man ett problem. Mm. Men som fotograf kan man ändå, man kan använda klämmer eller sådär, och ja, man kan fuska helt enkelt vid en fotografering på ett annat sätt. Mm. Men jag önskar att man hade, att det fanns någon lösning på det där. Ja, det är ju alltså nu som jag upplever att man gör idag. Jag har ju jobbat lite grann med smink och skönhetsprodukter och sådär då, och hår och lite sådär. Och då har jag ju några stycken som några tillverkare som har liksom ingen retuschkonceptet, om man säger så. Så att nej, det ska inte redigeras någonting. Och det, nackdelen lite grann med det är ju att det ställer till med högre krav på modellen. Att de ska ha den perfekta hyn. De ska ha, så att jag upplever lite grann att det slår tillbaka det här på att visst, skönhetsidealen ska inte vara så. Vi ska inte redigera bort allting och alltihopa sådär då. Men det ställer ännu högre krav på individen, vilket gör att jag upplever idag nästan fler av de modeller som jag fotograferar i en högre nivå har en större självkritik och en större självmedvetenhet och nästan en destruktivt förhållande till sin egen kropp, för att de är så hårda mot sig själv, för att det måste se så perfekt ut från början. Men tidigare så kanske jag upplevde lite mer att ja, men det fixar vi i redigeringen sen, och det var lite mer tillåtande. Men det här, alltså, det finns en fördel såklart att det inte ska redigeras sönder alltihopa inom modellfotograferandet också, men kraven på resultat upplever jag inte är så jättemycket lägre. Det är mycket hårdare krav på modellerna bara. Mm. Har du upplevt det också? Ja, jag har ingen kund som har krävt alltså retursförbud eller så här, nu ska vi inte göra mer än vi behöver. Det har jag inte upplevt, men jag har ett par kunder som är såna. Okej, okay. Nej, det har inte jag stött på än i alla fall. Men det kan nog mycket väl stämma att det, för jag menar det känns bara som att man skjuter på problemet lite grann. Och det man önskar ju var att folk fick se ut som folk ser ut. Liksom. Mm. Och i viss mån tycker jag att man har kommit dit när man använder kända personer som modeller eller som varumärkes för att pusha varumärken. För då vet man ju att den här personen ser ut så här. Den har tatueringar och den har lite kråkfötter kring ögonen och sådär. Och då köper man det, och då kommer man undan med att inte göra retusch. Men så fort det är en modell som inte är någon, då krävs det helt enkelt väldigt snabbt att man är liksom perfekt och att man visar någon sorts drömbild eller liksom ouppnåeligt mål av hur man ska se ut. Och det blir ju märkligt. Medan om det är, jag vet inte, någon sportkändis, då vet man att ja, men då ser de ju ut sådär. Man har ju sett dem på tävlingar och man har sett dem sådär, då köper man det. Så att det skulle kunna vara ett spår liksom, att komma undan den där perfektionist
Eller ja, strävan efter det perfekta liksom. Kan man säga att om man nu skulle fotografera modebilder eller så, alltså låt oss säga att Adidas har liksom en ny klädserie, en ny camping helt direkt. Nej, men säg att ett märke ska ha liksom presentera nya kläder och så har de ett känt ansikte. Förhållande till den fotograferingen blir ju helt annorlunda. Du nämnde det tidigare, just det här att när man fotograferar mer kända människor, modeller eller kändisar av någon annan sort, så blir det ju mer fokus på personen i fråga. Så går man, alltså blir det mer en porträttsituation då än en modellfotosituation, fast det ändå är produkten i fråga som är i centrum? Så det tror jag beror ganska mycket på vad man gör av det eller hur man förvaltar det. Det finns ju jättekända fotografer som har tagit både mode och porträtt, men som har liksom korsat de stilarna så att de nästan är omöjliga att säga det här är ett porträtt och det här är ett mode och tvärtom. Jag tänker på Richard Avedon till exempel och... det är ett namn jag letar efter nu, nämligen Annie Leibovitz, som också tagit mycket kända ansikten och artister och skådisar och sådär, som rör sig i något gränsland mellan mode och porträtt, som är alltså i bildspråket, det är i Annie Leibovitz fall i alla fall porträtt alltihopa. Men det är inte alltid man ser ansiktet på dem, till exempel. Så att jag tror att man kan göra det till det man vill. Men tror du inte att de, nu nämner du ju väldigt stora namn här, kan det inte vara så att fotografen i sig är ett så stort namn så att de får en annan flexibilitet än vi normalt dödliga fotografer får? Vi vanliga. De tillåts det konstnärliga uttrycket på ett annat sätt, oavsett om det är mode eller porträttfotografering eller någon form av mix mellan de båda. Jo, så är det ju. De får ju säkert mycket friare, eller fick mycket friare tyglar än vi får. Men det ändrar ju inte på slutresultatet. Och det är ju det vi vanliga dödliga ser sen i tidningar eller på reklamaffischer eller sådär. Så att och där ser man ju inte att det är Annie Leibovitz bild eller att det är Avedons bild, utan det får man ju liksom kolla upp i efterhand eller googla, läsa på lite. Så att jag tror initialt så handlar det om hur bilden presenteras. Och jag har ju sett mycket modebilder som i min bok är porträtt och en hel del porträtt som faktiskt mer snarare liknar modebilder. Så att det är inte alltid helt enkelt att hålla isär de där båda, utan det handlar ju om vilket jobb de gör. Alltså i vilket sammanhang publiceras de. Är det en intervju eller är det en Nike-logga på bilden? Liksom? Det är ju också så att om man nu tittar inom, vi nämnde det här lite grann med produktfotografering kontra fashionbilderna med samma kläder på och så där också, men även inom porträttkategorin så finns det ju liksom en uppsjö av olika varianter. Om man tittar till exempel på det här vanliga traditionella företagsporträttet eller familjeporträttet då, kontra det som har blivit väldigt populärt, det som många kallar för ett fine art-porträtt, där redigering är en extremt stor del av slutresultatet, där man nästan tillåter sig att förvanska en människa, kanske inte till oigenkännlighet, men det är många, många drag som förändras i till exempel barn- eller familjeporträtt med den här fine art-fotograferingen då. Så att det finns ju mycket olika kategorier inom samma
eller mycket olika delar inom samma kategori. Och jag upplever ju mer och mer att vi ser just den här mixen av, liksom, vi plockar lite mode, fashion här, vi plockar lite, lite porträtt här, och så blandar vi ihop det med någon form av fine art, kreativ fantasy värld också, och så får vi till någonting. Liksom. Så, ser du någon liksom, utveckling på fashion-sidan, att man lyfter in andra influenser med i den typen av fotografering också? Verkligen, det är jag. Och där har det ju gått från att vara väldigt klassiskt och traditionellt, nästan porträtt, till att bli oerhört liksom, kreativt och lite storytelling och såna här grejer, till nu ett par år så har det varit, det har slagit över nästan och blivit dokumentära bilder, och kanske inte den liksom bästa typ, inte Paul Hansen dokumentära bilder, utan jag tog upp min kamera ur bakfickan och drog iväg en ruta bilder. Nästan lite mobilbildfeeling. Ja, precis, eller polaroidkamera fashion liksom. Mm. Och det är, jag har svårt för det själv. Jag behöver liksom titta lite extra på de bilderna och försöka liksom och känna in vad det är de vill säga. För mig blir det väldigt, väldigt konstnärligt. Det är oskarpt, det är felexponerat, liksom alla de här sakerna som man som fotograf har fått itut att säga att så här ska det vara. Mm. Jag tror ju för att det ska vara en bra bild. Mm. Så där behöver jag liksom backa ett steg, titta en gång till och säga okej, här finns kreativiteten, här finns det roliga, här finns det flörtiga med någonting historiskt eller sådär. Men så att modegenren skulle vara undantaget, liksom utveckling eller så är det verkligen inte, utan det händer massor och det finns massor med influenser och sådär. Och vissa gillar jag, andra gillar jag inte. Just det här när du nämnde det här med polaroidbilder och så, jag upplever ju att det är ju ett resultat av alla de här Instagram-filter och hela det här liksom, vi har sönderbilden-konceptet som blev väldigt populärt under ett tag. Och det alltså jag får mig lite av ett halvspel när man levererar en bild och kunden slänger på liksom tre olika vintage Instagram-filter på bilden innan de lägger upp det på sin Instagram. Alltså, nu är jag är inte så att jag kontaktar kunden och säger nu ska min bild se exakt likadan ut som när jag levererar den, för de har liksom köpt min tjänst som fotograf då. Men det är väldigt enerverande att se en liksom bild som är som jag tycker det är liksom så bra den kan bli, och så ligger det på någon form av vintage grönfilter på som ser helt fruktansvärt ut. Så råkar du ut för det också? Ja, det händer. Mm. Och det är liksom bara bita sig i läppen och tänka ja, det tåget har gått och jag fick betalt. Så är det. Och det blir ju det är yrkesstoltheten, tror jag. Man har ju ändå gjort någonting, som du säger, så bra som man bara kan. Och sen tar någon annan och så bara, nej. Och då, ja, vad ska man göra? Ja, vad ska man göra? Men som sagt, de har köpt bilderna, de har rätt att publicera, de har rätt att förändra dem i viss mån och sådär. Så att då är det ju bara att ja, och sen är det ju, gilla läget. Troligtvis så är det ju en återkommande kund också, så man vill ju inte göra sig omöjlig heller. Liksom så, att nej, så här får du ju absolut inte göra. Utan alltså, någonstans så handlar det ju om en relation också, precis som i princip vilken relation som helst. Att någonstans så får man ju bara, liksom, ja, nej, men vi accepterar det här. De kommer anlita mig nästa gång också, men jag kanske inte pekar på det jobbet som ett referensjobb sen. Nej. Nej, men så är det ju. Jag kom att tänka på en kund nu som jag faktiskt ringde upp och sa, eller frågade, hur tänkte ni när ni gjorde de här förändringarna? Nej, men då tyckte de att det passar liksom både deras målgrupp och deras grafiska profil.
Och då tänkte jag, men kunde ni inte ha bett mig att göra det där, så hade det liksom blivit, då hade jag ändå kanske kunnat närma mig det bildspråket utan att det blev helt förstört. Ja, nej, men det, ja, förstört, tack. Nej, men då tyckte de ändå att det var enklare att de gjorde det själva. Och då är det så här, ja, men då får man, då har jag ändå gjort, jag har erbjudit mig att göra det, men de tackade nej till det, så då, mm, då får man släppa det. Mm. Ja, det är, man, någonstans så får man krypa i sin yrkesstolthet lite grann också på, i vissa, ja, lägen. Så jag tror ofta, jag upplever faktiskt att när man tittar på olika typer av forum eller Facebook-trådar och sådär, de som hävdar sin rätt till oförstörd bild är ju oftast de som inte riktigt är i branschen lite grann. Någonstans, nej, så får man acceptera att liksom det händer saker med ens bild utanför ens kontroll. Och det får nästan vara så, annars så skulle man liksom stånga sitt huvud blodigt för att liksom försöka hålla efter sina bilder när man väl har släppt dem ifrån sig. Vi lever ju ändå i en digital värld. Det går inte att, ja, att hålla efter det, utan det är ju bättre att sätta på och ha en så bra presentation av sig själv och det arbetet som man är stolt över, istället för att jaga eventuella kassareferenser för att kunderna har förstört det bildmaterialet man en gång lämnade till dem. Ja, men så är det, och jag menar, det skulle bli omöjligt att till exempel publicera bilder på en hemsida om man inte fick göra förändringar i en bild, för att i de flesta teman, till exempel på WordPress, så sker det automatiska beskärningar till tumnaglar och till sådär, och då skulle man kunna hävda att det har varit ett ingrepp också då, att om du har beskurit bilden fult, så jag menar, då man gör det ju omöjligt för sina kunder att använda materialet också om man blir för tuff med vad man får och inte får göra. Just det. Och var tänker går man gränsen? Alltid, liksom? Ja, var går gränsen? Mm. Och man kan alltid ringa upp och vara vänlig och säga, du, den här bilden där du har klippt av huvudet på dig själv i WordPress-temat, ska vi ta beskära den annorlunda manuellt först och sen lägga ut den igen? Mm. Mm. Så kanske du får med huvudet. Mm. Det är ju, men det är ju en tjänst man gör sin kund. Det handlar ju inte om att man vill försvara sina bilder. Nej, just det. Eller, det ser bättre ut på hemsidan helt enkelt. För alla. Mm. Ja. Ja. Toppen. Tobias, det har varit superkul att få snacka lite grann med dig. Ska du börja spela in nu? Nu börjar vi spela in. Nu vet vi vad vi har sagt. Eller? Så. Nu har vi bonusmaterial här, tänkte jag, för alla prenumeranter. För jag tänker att alla som lyssnar på detta är ju prenumeranter, antingen på min YouTube-kanal eller på min podd då, som finns på Spotify och på iTunes podd. Vad heter det? Podcaster heter det väl kanske. Så har du bonusmaterial att förmedla till våra lyssnare vad det gäller modefotografering? Om de nu är intresserade av mode, inte har gett sig in i det eller så. En grundattityd till sitt fotograferande? Ett roligt sätt att angripa det här med modefotografering är att försöka fotografera tematiskt, tycker jag. Att försöka få alla bilderna att kännas runda, till exempel. Eller att försöka hitta en färg som återkommer eller sådär. Så att de kan fotografera på helt olika platser, helt olika kläder. Men det finns ändå någonting i bilden som gör att de hör ihop. Så att man skulle kunna slänga ut de här, säg att man tar 4 bilder ihop med 20 andra bilder och köra någon sorts fotomemory med dem. Och då ska man kunna ganska enkelt plocka ut de här 4, för de hör ihop. Mm. Kan man göra det, då är man på ganska god väg att hitta ett bra modereportage eller mode reklamtänk i sitt fotograferande.
För just när du säger reportage och så, för om man nu liksom kommer in och börjar jobba yrkesmässigt inom modevärlden och så, då handlar det ju oftast inte om att hitta en perfekt bild, utan du ska göra det. Hur många bilder bör man kunna kontrollera på ett uppdrag liksom? Så det är jätteolika, men oavsett om man fotograferar ett modereportage till en tidning, det kanske rör sig om att man har då 8 eller 10 uppslag, vilket då gör att det handlar om mellan 10 och 20 bilder, beroende på om man då kör uppslagsbilder eller splittar dem på helsidor eller sådär. Men om man gör en kampanj, till exempel fotograferar en hel kollektion åt en designer eller åt ett varumärke, då behöver man ju i värsta fall, höll jag på att säga, kunna ta 50 bilder om man ska fotografera en hel kollektion. Sen kanske det bara blir 20 eller 30 av dem som når media, liksom når ut. Men man bör ha kunna hålla ihop det och säga upp mot 50 bilder, då är man safe. Och det kan vara lite bökigt. Vill man öva på det här med fashion, man är porträttfotograf och vill öva på det här med fashion, lite hårdare ljus, lite kontrastigare, var inte så noga med att personen lyfts fram, utan att liksom produkten lyfts fram, om det så är en väska eller om det är en rock eller vad det är för någonting då. Och sen försöka få en bildserie som är igenkänningsbar med upp till kanske 10 bilder där man kan, du kan ändra kläder, du kan ändra modell, du kan ändra location, men att någonting ska vara så att man känner igen att det tillhör samma serie. Utifrån det, när du liksom börjar få till det här i ryggmärgen då, så är man kanske lite redo att börja ta uppdrag helt enkelt. Det tycker jag låter rimligt. Och jag ska säga det också, bara som en liten flaggning till alla som är duktiga i Photoshop. Den grejen ska man helst göra i kameran. Den där tematiska grejen. För sen, det är ganska enkelt att liksom, jag blåtonar alla bakgrunder, då poppar sådär. Men försök att hitta grejen i kameran snarare än att tänka att det fixar jag i posten. Då gör man det lite svårare för sig, men det blir också väldigt mycket tydligare vilka bilder som hör ihop. Jag kommer på en fråga till nu då, just när du säger sådär. Så själva ansvaret för att hitta miljö, location och så, om vi går ifrån studion och så, ligger det på dig som fotografer eller finns det någon form av tjänst som en kund anlitar, eller att de själv har idéer eller sådär? Någon enstaka gång ibland så händer det att kunden har en location, att jag har ett parkeringsgarage här som jag tycker är häftigt eller sådär. Men för det mesta så diskuterar man sig fram till vad för typ av känsla man vill ha i bilderna. Och sen är det ganska ofta upp till mig att hitta en sån location. Och det kan ju vara allting från att vi vill att det ska kännas som Dalarna, liksom röda stugor med vita knutar och någon liten sjö och en stor fin björk. Så du får mer än jag löser det. Du får mer en tanke, liksom ett önskemål, och sen får du leta upp det helt enkelt. Precis. Det ska kännas midsommar, det ska kännas fräscht, det ska kännas somrigt så där. Och det är november. Just. Och det är november. Så då. Ja. Lycka till med den. Så men det är mycket bra då. Nej, men det finns ju en anledning att åka utomlands då. Ja, verkligen. Ja. Toppen. Karibien. Ja, precis. Det är mycket midsommar i Karibien året om. Ja. Får tuscha bort palmerna och ställa dit några björkar istället. Ja, superbra. Tobias, supertack för att du ville vara med på denna veckans podd, YouTube-intervju-ish. Och nu har ju alla som har lyssnat på sen jag sa att bonusmaterialet var prenumeranter, så har ju alla faktiskt valt att bli prenumeranter under den här tiden också, för de var ju väldigt intresserade av att lyssna på vad vi hade för bonusmaterial här nu då. Så att jag tackar dig för alla extra prenumeranter som jag har fått på mina kanaler här också.
Det var så lite så, John. Supergrymt. Vi hörs och syns snart igen, skulle jag gissa på. Vi har lite roliga projekt på gång, du och jag tillsammans. Ja, det har vi. Som vi måste realisera. Mm. Så att, ja, det finns mer anledning att hålla koll på både mig och Tobias framöver. För det kommer hända grejer framöver. Det kommer det göra. Så tack till alla lyssnare. Tack till dig, Tobias. Ha det bra. Hej då. Tack så mycket. Hej. Hej då.